Hallå då! Och välkommen tillbaka till Dyrs Garage. Idag ska vi titta på den här. Och den här innehåller det som man bör tänka på när man köper en begagnad bil. Häng med! Jag har delat upp den här listan i två delar. Jag har ju redan gjort en del 1 med all den här juridiken. Vad ska man tänka på i förhållande till ägarbyte och ekonomi och allt sånt där. Så det glömmer vi nu. Vill du veta det så gå tillbaks till del 1 och titta på det. Vad ska du titta på när du står framför bilen och tittar på den? Vad ska du titta på då? Står här. Och snart så står det även här. Du är i vägen. Där, köp guide. Jag har inte gjort klart den ännu, men det bara tar sig. Så när jag är klar med den här filmen så finns det där inne på dyrsgarage.se så finns det en köpguide. Och där finns det en indelning på vad du ska tänka på. Läs den innan du köper en bil. Det kommer du att spara pengar på, det garanterar jag. Låt oss börja med de mjuka värdena. Jag har en jättelång lista, så den här filmen kanske kommer att bli lång. Surprise. Men det är viktigt. Det är viktiga grejer. Så det är liksom... Man får hänga med lite här i svängarna. Jag sa det i förra videon också. Standardfel på din bil. Ta reda på vad är det för fel på den bilen som du har bestämt dig för att köpa. Därför ska du bestämma dig för att köpa 1, max 2 olika bilar. Många har skrivit in, för den här listan är ju inte bara mina tankar utan det är ju ni som har skrivit in. Som har förmedlat grejer som jag sen har skrivit ner i listan här. Och en del av dem är mina egna också. Många har sagt, hur känns säljaren? Känns han seriös? Är han trevlig? Känns det som han är forcerad? Vill han sälja? Och så, det är klart han vill sälja. Men man får en rätt bra vink om, kan man lita på den här människan genom att titta på säljaren? Så, vad är det här för en filur? Det finns ett par hemsidor som man kan använda. Car.info, carfax.se, bilupplysningar.se, transportstyrelsen.se. Jag lägger dem här, igen, där i köpguiden, längst ner så lägger jag alla de här länkarna. Så kan ni själva gå in och kolla. Många har skrivit, kolla antalet ägare. Och det har jag också själv skrivit. Därför det är det första jag gör. En 15 år gammal bil med 27 ägare. Mm. Varför har bilen bytt ägare så många gånger? Kan man undra. Är serviceboken ifylld? Kolla också service. När du öppnar serviceboken så kolla den. Är det rätt bil? För den serviceboken kan vara till en helt annan bil. Det kan vara till en annan Volvo. Det finns en marknad för att sälja serviceböcker som inte är. Alltså jag vet inte varför det finns en sån. Jo, det fattar jag ju. Men kolla serviceboken. Är den till rätt bil? Har den stämplar hela vägen upp? Om det är en nyare bil till högre värde så kolla, har servicen gjorts på en märkesverkstad eller på en icke-märkesverkstad? Ta reda på om bilen du tänker köpa har kamrem. Om den har kamrem, är den bytt? När ska den bytas? Är den bytt? Och vem har bytt den? Viktig information. Det går också att beställa. Man åker till bilprovningen, besiktar någon annan och beställer en besiktning av bilen inför ett köp. Så att är det lite dyrare bil så kan man göra ett avtal med säljaren om att bilen måste gå igenom en sån besiktning, annars köper jag inte den. Det kan man ju välja lite grann beroende på hur mycket man själv kan och hur mycket bilen är värd. Det var lite mjuka värden. Nu tar vi lite hårdare värden. Låtsas att vi ska köpa den här bilen som står här. Foxwo, som inte heter Foxen utan Vargen. Men den är likadant som Foxen var. Det första jag kollar när jag ska köpa en bil, det är det här. Linjerna. Är springorna jämna på dörrar, motorhuv, hela vägen runt, ner på dörrarna, är bilen rak?
För när den här bilen såldes 2005 och lämnade Volvofabriken så var den rak. Alla linjer linjerade. Gör de inte det så har bilen varit krakad. Betyder det något för en bil från 2005 i min bok? Nej. I andras böcker, ja. Och det är upp till var och en. Jag är ju rätt så glad för att meka själv och rikta och måla och sånt där. Så för mig gör det ingenting. Men för många har det stor betydelse. För det kan tyda på att karossen har varit krockad en gång i tiden. Och det kan vara viktigt. Kolla lacken på bilen. Speciellt om du inte kan lackera själv. Själv så kollar jag, finns det någon skavanker så jag kan få ner priset. För då lackar jag den själv. Men har man inte möjlighet att lacka själv så ska man kolla dörruppslag. Alltså någon har slatt upp dörren här, man har fått en bula mitt i dörren, väldigt irriterande. Eller överdrivit många stenskott i huvuden eller ja, rost framförallt. Om man köper så här gammal bil från 2005 så får man ju förvänta sig att det ska vanka i lacken. Det får man. Men är man petig och inte har så mycket pengar så kanske det inte är en bil med en massa lackskavankar man ska köra. Man kan också titta på nyanserna på lacken. Om man tittar på sidan på bilen, tar ut den i ljuset, tittar på sidan, skiljer den i olika färger. Kan man leva med det? Ja eller nej. Det är upp till var och en naturligtvis. Men det kan tyda på att bilen är omlackad. Och att bilen är omlackad, i min bok är det inget problem. Tvärtemot, det är bra. Frågan är bara varför den är omlackad. Så att, det kan vara som så att bilen har varit krockad sedan tidigare. Och återigen, i min bok är det inget problem, men i andras bok är det ett jätteproblem. När vi ändå är här ute och kollar på bilen. Det yttre skicket behöver inte ha någon betydelse för bilens skick i sig. Den kan ju vara en välservad bil full med bucklor. Men det kan ju också vara en fullständigt rak bil med en värdelös motor. Det vet man ju inte. Så det får man ju ta reda på. Ja. Men nu ändå är här ute. Däcken. Sommardäck ska vara 1,6 mm på en sån här bil, personbil. Och 3 mm på vinterdäcken. Om du köper en sån här bil så kostar 4 däck. Vad kan det kosta? 2,500, 3,000. Monterat och klart. Någonting ditåt. Det vet jag faktiskt inte. Jag blir osäker. Men oavsett vad det kostar, om det kostar 2 eller 3 tusen, spelar ingen roll. Det är 2 eller 3 tusen som du måste lägga ovanpå den kostnaden som du har betalat för bilen. Plus de eventuella fel som är i bilen i övrigt. Så att inte kolla däcken, att inte bocka sig ner och kolla hur däcken ser ut, kan bli en kostnad på en 2-3 tusen. 4 tusen kanske till och med, beroende på vad det är för fälgar. En sak som jag glömde säga från början. Köp inte bil med hjärtat, köp med hjärnan. Det är det jag alltid brukar göra själv nämligen. Jag köper alltid med hjärtat. Och det är helt fel. Det kostar att köpa med hjärtat, så man måste köpa med huvudet. Och man måste misstro folk, tyvärr. När man provkör en sån här bil så är det vissa grundläggande grejer man måste kolla. För det första, eller inte för det första, men en av de första grejerna jag kollar, det är att lyser det någon lampa, någon motorlampa som säger någonting. Gör det, så tar jag reda på varför den lyser. Och så gör jag en utvärdering därifrån. Kan du inte det? Om motorlampan lyser, gå hem. Köp inte bilen. Sen brukar jag kolla AC:n så att den fungerar. För att AC, det är sånt som man inte kan göra själv i någon större utsträckning. Man måste vara certifierad för att kunna göra det. Och det blir dyrt. Nästan oavsett vilket fel det än är på AC:n så blir det dyrt. Därför att fylla vätska, vad heter AC, költmedlet, kostar ett par tusen lappar. Så att det blir dyrt oavsett hur man vänder och vrider det. Så att, fungerar AC:n i bilen? Ja eller nej? Kan du leva utan AC? Ja det kan jag, men få ett avdrag i priset. Kan du inte det, köp inte bilen. En annan sak, om du köper en gammal bil som har gått, låt säga den har gått 15 000 mil. Kolla på ratten. En bil på 15 000 mil har inte en blanksliten ratt som är fullständigt blanksliten. Kolla på sätena. Är de överdrivet nedsuttna? Kolla på
Säkerhetsbältena, är de fransiga i kanten? På 10 000 mil, 15 000 mil? Inte för mycket i alla fall. Så kolla på det. Se skicket på inredning, skicket på de olika grejerna. Ser det ut att stämma med det miltalet som bilen har? Det är viktigt. När du provkör bilen, så stäng av stereon. Det är inte helt ovanligt att en driven säljare sätter igång och vill låta dig höra hur fantastiskt bra stereon är. Varför? Ja, det kan ju vara för att stereon är bra, men det kan lika gärna vara för att han inte vill att du ska höra den. Lyssna på motorn. Klonka den. Krrr, eller låta som en påse spik. Eller någonting annat. Ta reda på vad det handlar om. När du är ute och kör med bilen. Stäng av stereon. Lägg, är det en automatlåda? Lägg i växlarna. Kör. Det ska... Det ska inte klonk, klonk, klonk. Utan det ska... Det ska gå mjukt och fint. Och gör du en kickdown, alltså slå plattan i mattan, så ska den växla ner. Och det kan ju vara lite ryckigt, men det får den liksom inte... dels måste den växla ner och dels måste den göra det hyfsat kurant, eller hur man ska uttrycka det. Annars kan du ha fel på din automatlåda. Och det blir dyrt då. Om det är en manuell växellåda i bilen, kör med bilen 1, 2, 3, 4, 5, 6 eller hur många det nu är. Klonkar det mellan växlarna? Det ska det inte göra. När bilen är kall, du startar den, kan du lägga i backen. När du kör på, låt säga, treans växel och växlar ner till tvåan, kan du få i tvåan. Eller ännu värre, ettan. Kan du inte det utan när du försöker få i ettan, så kan det vara synkromässringarna i växellådan som är problematiska eller som är sönder. Eller slitna helt enkelt där. Dock, det är inte alla bilar som har synkroniserat växellåda på ettan, så det måste man ta i åtanke. Men en sån här har det. Och det betyder alltså att du måste lyssna på hur växellådan när du växlar baklänges. Så sakta ner, lägg i ettan, gå. Eller få avdrag på priset. När vi nu ändå pratar växellåda, mellan motor och växellåda så ligger det en koppling. Hur testar man den då? Ja, det kan man göra på många olika sätt. Det finns två fel som kan bli på kopplingen. Det vanligaste är att kopplingen är slut. Och det kan du märka. Om du gör som så att du lägger i treans växel exempelvis. Eller lägger i ettans växel eller tvåans växel. Någonting. Ställ dig på bromsen. Inte ställ. Tryck på bromsen. Och så gasar du lite och släpper kopplingen. Då ska motorn dö så snabbt. Gör den inte det, så kan det vara att kopplingen är fel. Eller om du är ute och kör med den, du kör på tvåans växel, så lägger du i femans växel och så gasar du. Om du bara woo, men hastigheten ökar inte, då är kopplingen slut. Kolla på det. Det finns ytterligare ett fel på kopplingar som inte har med kopplingen att göra, utan det kallas för ett uttrampningslager. Så när du trampar ner kopplingen så är bilen tyst. När du släpper kopplingen så har du ett sånt ljud, då är uttrampningslagret kast på bilen. Avdrag på priset eller köp inte. Jag glömde en sak när vi var inne på kaross. Kolla karossen. De här bilarna är ju inte jätterostbenägna. Men naturligtvis kan man krypa in under bilen. Bara titta under hur det ser ut med ytrost. Ser det ut att vara lagrat någonstans. Jag brukar ta en sån här kylskåpsmagnet. För den är inte jättekraftig. Så den ska ju fastna. Underförstått att det är metall. Är det aluminium eller plast så går det ju inte. Och om det är fullt med spackel här under, låt säga att någon hade spacklat här, och du sätter den, så ramlar den av. Alltså är det spackel, där under. Ett litet tips. Så jag brukar faktiskt ha med mig två magneter. Också beroende på bilens kostnad naturligtvis. För att ska man köpa en Ferrari så vill man ju inte gärna att den är uppspacklad med plast och vad heter det? Plastikpadding. Men ska man köpa en sån här bil eller en äldre bil för någonting billig peng, så får man kanske förvänta sig att det är lite spacklat här där. Så man får ju liksom, man kan ju inte ställa alla dessa kraven på en bil för 3000 spänn exempelvis. Så att, men en magnet, billigt och mycket mycket bra. Den kan man också sätta på underredet, fast då behöver man lite kraftigare, för underredsmassan är ju lite tjockare. Det nästa jag skulle kolla om jag skulle köpa den här bilen,
Och det gäller alla bilar. Det gäller inte bara Volvo. Men nu har jag ju en Volvo. Så det får ju bli den. Så skulle jag poppa huven. Sen så skulle jag plocka upp oljestickan. Om det finns en oljesticka. Där. Titta på den. Hur ser den ut? I det här fallet så är den fantastiskt fin. Därför jag bytte den för en vecka sedan. Och bilen har kört ur garaget och inte mer. Man kan också ta den här. Kolla på den. Luktar det olja? Eller luktar det rök? Det här luktar olja. Är det fradga här på? Eller majonnäs? Eller vad man kallar det. Så måste man ställa frågan till den som har haft bilen innan. Hur har du kört den? Därför att en del bilar som kör korta sträckor. De får fradga här uppe. På grund av att den kondens som blir när motorn värms upp och kyls ner hela tiden. Det ska helst inte vara någon fradga här. Fradga här uppe kan betyda att man har problem med vevhusventilationen och får det som kallas för sludge. Det vill man inte ha. Vevhusventilationen är ytterligare en punkt. Man skruvar av den där. Och så startar man motorn och så lägger man handen här. Om handen blåser bort, då har man en igentäppt vevhusventilation. Och det är dyrt. Det gäller många bilar. Men i mitt fall, eller då är det ju en Volvo naturligtvis. På den här är det ett vanligt problem. På Saab är det ett vanligt problem. Och på en del andra bilar är det ett vanligt problem. Eventuellt så kan man ta en plastikhandske. En sån vanlig handske. Sätta den över hålet här. Om handsken blåses upp när man startar motorn så har du övertryck i vevhusventilationen. Den ska sugas ner. Se bara till att den inte sugs ända ner. Det är inte så bra. Skicka ner en handske där ner. Så kolla vevhusventilationen. Är det övertryck eller undertryck? Det ska vara undertryck. Kolla oljorna. Finns det servolja? Finns det glykol? Lukta också på den. Luktar det konstigt? Det ska inte heller lukta rök eller någonting sånt. Det är rätt så ovanligt. Men om topplockspackningen går så kan man få en massa konstiga fenomen i hela motorn. Tar man upp oljan. Det glömde jag säga innan. Den här är fin. Jag glömde säga hur ser den ut när den inte är fin. Svart är helt okej. Speciellt på en dieselbil. Men grå olja är ett tecken på att det är vatten i oljan. Frågan är, varför är det det? Det kan vara en mängd olika saker. Bland annat läckande topppackning och en massa annat. Så att, har du grå motorolja så var försiktig. En jätteviktig sak att kolla, speciellt på Volvo och även en del andra bilar. Återigen, kolla barnsjukdomarna för den bil som du har tänkt köpa. Men ett fel så på den här motorn som är Volvos femcylindriga. Det är ju dels vevhusventilation som vi pratade om nyss. Men det är också läckage från VVT-drev. Nu vet jag att det blir konstigt. Strunt i vad allting heter. Kolla, är det olja här på den här sidan av motorn? Är det full med olja här? Så har du antingen igensatt vevhusventilation. Alternativ läckande VVT-drev. Alternativt en klantig oljepåfyllare som har fyllt på olja över hela motorn. Jaha, vad har vi med här? Nej, jag har inget med. Jag har inget med. Är du färdig? Ja, jag har faktiskt fått ett tips också. Från Sven, min gode följare uppe i Göteborgstrakten. Han sa, köp aldrig en bil med rosa bromsok. Det var bra, Sven. Ja, det är inget generellt tips. Alltså. Men det betyder ju att man måste fixa de där bromsokerna. Om inte man gillar rosa bra. Du skulle kunna ha det på smarten ju. Ja, den är tillräckligt rosa. Ja, faktiskt. Då. Avslutningsvis när det gäller motorn. Lyssna på den. Klonka den. Låta det vettigt. Det är svårt att avgöra. Men ta med en kompis som vet ungefär hur den ska låta. Så hör man om det låter vettigt då. Det är alltid bra att ha en kompis med sig. Absolut, det beror på vilken kompis det är. Ja, men någon som är kunnig och ja. Som inte har någon kärlek till bilen man tittar på. Ja, där sa du någonting. Där sa du någonting riktigt, riktigt bra. Därför när jag köper bil så köper jag ju alltid med hjärtat. Jag kan ju en del om bilar. Jag köper alltid med hjärtat ändå. Och gör det ena misstaget efter det andra. Och det hade man ju mått bra av att ha en kompis med sig. Du, Karsten. Lugna dig nu.
För du ser ju att motorn håller på att ramla. Ja, men den är så vacker. Ja, men det spelar ingen roll för motorn håller likväl på att ramla. Det kommer att kosta en miljard att fixa. Så att ta med en kompis som är opartisk. Eller ännu bättre, att ta med min fru. Ja, det kan ju inte alla göra i sig. Nej, så att här är en massa goda råd. Jag skriver dem på hemsidan. Och det är inte bara mina. Jag ska inte ta åt mig äran för alla de här råden. Utan det är ju ni följare också som har fått tycka till. Och jag vet att jag har fått några råd tidigare som jag inte kommer ihåg. Men som jag gärna hade velat haft med. Men som jag inte kommer ihåg vad det är man ska kolla efter. Men en sak är i alla fall säker. Lita inte på någon. Kolla de här två filmerna innan du köper en bil. Så kommer du garanterat att göra en bättre bilaffär. Sen behöver man inte vara fanatisk när man ska köpa en bil för 5000. Men ska du köpa en bil för 50000 så behöver du kolla mer. Eller för 500000 då behöver du kolla ännu mer. Då behöver du verkligen veta vad du gör. Naturligtvis, det är ju självklart. Då. Så avslutningsvis. Tänk dig för. Tänk. Inte känn. Tänk dig för innan du köper en bil. Ta reda på barnsjukdomarna på den bilen. Kolla upp dem. Och gå in på dyrsgarage.se in under köpguide och kolla där vad du ska kolla efter. Du behöver inte ta allt, men ju mer du tar ju bättre är det ju naturligtvis. Det där mantrat borde du köra på dig själv. Tänk dig för. Jag har sett så mycket bilar genom åren. Ja, det är sant. Det borde jag göra. Men jag gör ju... Nästa gång. Ja, men den här tänkte jag mig för. I 3, 4, 5 minuter tänkte jag. Nej, men kan man en massa med sina händer så behöver man inte tänka fullt lika mycket. Men kan man ingenting så måste man verkligen tänka, för varenda liten grej, ska de bara poppa huvuden så kostar det 1000 lappar. Så alltså, det är ju bara så. Så en billig bil kan helt plötsligt bli en dyr bil. Kolla om den har servat regelbundet. Det är absolut minimum. Kolla om bilen är servad regelbundet. Är det kamrem på den? Ska den bytas snart eller är den bytt? Kolla det. Det är det som är det viktiga. Allt annat kanske du kan leva med. Men kolla åtminstone det. För att om det händer någonting allvarligt med motorn så blir det riktigt, riktigt dyrt och kanske måste du skrota bilen. Här. Inga felmeddelande i instrumentbrädan. Glöm det. Köp inte en bil om du inte vet hur du ska åtgärda det förstås. Ja, för då är det en annan sak. Alla våra bilar bimlar och bamlar. Nej, inte nu längre. Jag har ju fixat varenda i. Jag har fixat dem. Men jag har ju själv haft en massa sådana. Och jag köper gärna en bil där det bimlar och bamlar med lampor och grejer. Och allt, för då vet jag att då får jag ju den billigt. Och då fixar jag det. Men det är inte alltid jag får det billigt. Jo, det är alltid jag får det billigt. Men det är inte alltid att det blir billigt i längden. Så att, det var allt för denna gången. Och... avslutningsvis, tusen tack till alla som har swishat in. I förra filmen så nämnde jag att vi har ett sånt swishnummer. Och tusen tack till alla som har swishat in. Jag lägger er namn en gång till i beskrivningen här som privata sponsorer av kanalen. Det uppskattas mycket och pengarna går direkt ner i ett något nytt projekt här på kanalen. Så det var allt för idag. Har det gått så länge. Så ses vi snart igen. Chilla vippen. Chilla här uppe. Så, var den klar. Kolla. Kolla.